Välkommen till familjecentralerna som finns här i Åstorp, i Hyllinge och i Kvidinge. Familjecentralerna är familjernas mötesplats och hit är alla föräldrar och barn välkomna. Här kan ni bland annat leka tillsammans, träffa andra familjer och delta i gruppaktiviteter. Hos oss arbetar förskollärare, socialrådgivare och BVC-sjuksköterskor tillsammans för dig och ditt barns bästa. Vi stöttar dig som förälder kring allt som rör föräldraskapet. Jag heter Sally och arbetar som kulturtolk här på Hågapunktens familjecentral i Åstorp. Som kulturtolk stöttar jag utrikesfödda föräldrar i sin föräldraroll genom att till exempel underlätta språkförståelse i möten med personal och mellan familjer. Jag möter alla besökande föräldrar för att bygga broar och skapa relationer mellan olika familjer. Öppna förskolan är hjärtat i familjecentralens verksamhet. Hit kan du och ditt barn komma och träffa andra vuxna och barn för att umgås, bara vara, leka och knyta nya kontakter. Vi samlas kring olika aktiviteter som bygger på era önskemål och intressen. Det kan vara sångstunder, skapande verksamhet och temastunder med ämnen som just nu är intressanta för er. På temastunderna kan ni lyssna, ni kan fråga och vi har en dialog kring ämnena tillsammans. Här på familjecentralen finns det barnavårdscentral som kallas BVC och vi som jobbar här är barnsjuksköterskor, distriktssköterskor och läkare. Vi erbjuder hälsoundersökningar och vaccinationer enligt det nationella barnhälsovårdsprogrammet. Och till oss kan ni vända er med alla frågor som rör barnets hälsa och utveckling. På alla våra familjecentraler finns vi socialrådgivare som erbjuder rådgivning eller stöd i föräldrarollen. Vi kan till exempel stötta dig som förälder om relationer, föräldraskap eller mer praktiska frågor som ekonomi. Du kan också få hjälp att kontakta olika myndigheter och få annan samhällsinformation. Vi har tystnadsplikt och samtalen är kostnadsfria.